Nu. Hej. Den här filmen har just börjat. Ja, vi kommer ha lite kapitel. Så om ni hör någon röst säga nu, då kommer jag avsluta. Okej, nu går vi. Jag ska visa er. Här är min ratt. Jag styr här. Jag brukar ha skatter här. Nu kan vi kolla sen. Nästa kapitel kanske. Okej. Och här har jag min kanon. Åh, jag brukar... Åh, där ligger min ordningsvakt. Ja, ordningsvakten, kan du komma hit? Vänta, han kommer nog. Snackar du med mig? Snackar du med mig? Så. Jag ska hacka dig med svärdet. Kom hit! Jag tar det nästa gång. Okej, nu. Vad vill du? Ja, jag vill bara att vi ska presentera dig. Döda. Okej. Han heter Döda, för han är så galen av att döda. Och nu går vi till slutet av kapitlet. Ja, när det har gått 2 minuter så ska jag härifrån. Och det går då 10 sekunder. 10, 5, 4, 3, 2, 1, 0!